Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt av Golfit och en helt ny standardbana i spelet. Hej Finn. Hej på dig. Det är morötter där. Ja, det är morötter. Vad gott. Morötter. Morötter. Morröta. Oj, oj. Nej, ditt lille skaft. Ja, men jag gjorde fel. Så det är lugnt. Du huggde också ut. Nej. Fan! Ena gången gör jag så hårt så att jag hoppar ut på andra sidan och andra gången så ramlar jag ner igen. Det är jättedumt av dig. Den här var svår. Nej, den här var fan inte svår. Jag studsade över. Oh, den var lite jobbig. Ja, du, fan. Okej, jag lägger upp mig. Nej, ja. Okej. Okay. Ja, den kanske var lite jobbig. Slöt! Ner i hålet nu då. Nej, den studsade ur hålet. Jag fattar inte det. Om man spelar riktig golf, nu har jag spelat riktig golf men jag har aldrig varit med om det, att det studsar i hålet och Jesper! Att det studsar i hålet och ramlar ut igen. Oj. Mm. Räknas inte det som ett hör då? Det borde du göra eller? Jag för mig det inte räknas. Den måste ligga kvar. Ja, men vad fan. Det är du som har mer grönt kort än mig. Ja. Gult. Det har jag. Men jag vet inte. Jag har aldrig hamnat i den prekära situationen. I och för sig så är jag klar med teorin, men inte det praktiska, så jag kanske också borde ha kollat. Ja, det är i och för sig borde ha. Men, nu var det 100 år sedan. Det där är inte så bra för mig. Nej, jag gör det inte. Frågan är, ska man ta i eller ska man lägga upp sig? Jag tror man ska lägga upp sig. Ja. Det här skulle man kunna ta i. Ska jag våga? Come on, live a little. Shit. Nej, ursäkta! Ursäkta mig! Oj. Det blev lite hårt va? Fuck. Jag skulle lagt upp istället. Så jag fick en digg! Nej, det gick inte lägga upp sig där. Nej. Varför gjorde du inte så från början? Jag vet inte. Du tar en i alla fall två slag. Det var alltid något. Alltså, jag borde träffat på andra slaget där. Men den studsade tillbaka på en kant. Slåss. Du ska inte slåss. Nej, ingen ska väl slåss. Förutom jobbar med det. Ser du den lilla äckliga kanten där? Den där lilla äckliga kanten! Åk ut med dig! Fan också. Nu är du tvungen att lägga upp oss. Käft. Nu är du tvungen att lägga upp oss här ju. Det var ju bara ett wasted slå. Ah, rätt upp där. Du missar eller? Nej då. Fan. Jag jobbar inte med missar, det vet väl du. Hej hej! Nej! Jo! Ja! Vilken tur du har. Nej, det där var pure skill. Det var det. Ja, 4-4 på den då. Mm. Jag leder med... starkare kaffe! Vänta nu, hur i helvete kan jag leda med 5 slag redan? Det är för jag fick en 12 där i början. Du är en liten 12. Nej, man kan åka ut här. Ja, det kan man. Det kan man säkert. Vad mysigt det låter. Ja, det är lite Zen Garden. Vad heter banan? Jade Garden tror jag. Okej. Okay. Det var ju inte så jätteclose enough. Jade, tror jag. Någonting. Mm. Jade. Jadstrumpa. Det är väl en typ av glassten, är det inte det? Jade är väl en grön typ av sten. Ja. Frågan är nu, är det lättast att lägga upp sig? Du har sån tur! Nej, det där var ju pure skill. Nej! Du vet den här matematikgiffen, det var jag där. Okej, det var inget svårt ens. Jag trodde det inte skulle gå faktiskt. Vad du då, Whippet? Ja, det är matematikgiffen. Det är jag det. Nej, det är inte. Förlöst. And to choose. Ett högra hålet går till tunnan. Det vänstra hålet... Jag ser inte vart vänster. Någonstans? Jag tar det vänster då. Då tar jag det högra. Nej, och du skulle ha tagit det... Höjre. Skulle gjort som jag gjorde. Ja, nej. Det här är alltså det högra hålet. Ja, det är helt korrekt. Nej, det nej, stanna. Den sugs ner och så... Nu tror jag vi får lägga upp oss här i alla fall. Nej, men för fan, Whippet! Det där var en dålig uppläggning. Ja, det var sämsta uppläggningen i EU. Wow. Men det rullar! Ja, det är en liten lutning här. Coolt. Det är du bara tjota flängar iväg den. Ja, visst. Det här kan bli ett problem. Nej, det blev det inte.
Du har sån tur, Casey. Jag har skicklighet, matematikgiffen, det är jag. Jag dricker också kaffe faktiskt. I en Nintendo-mugg. Ej sponsrat. Men Nintendo har varit snälla. Du är matematikgiffeln. Ja. Helvete vad illa. Inte svär nu. Fan då! Nej, sa jag. Bajs! Varför gjorde ni inte så från början? Tappar ju massa visningar. Föräldrarna ser till sina barn att de inte får kolla på oss, så får de kolla på något annat, typ Roblox istället. Mm. Är ju inte bra. Är jag YouTube-money som försvinner där? Fick jag. Nej. Ah! Jag spelar Fortnite istället. You need to plug that merch. Uh-oh. Glöm inte att både jag och Whippet har spreadshirts. Nej, men dra mig i bagaget. Oj, den var lång då, som draken sa. Inte bara lång, den var jävligt jobbig. Apropå drake, hur är det med din mamma? Fingen. Vad? Åh gud, vad den här var jobbig. Jaha. Nej gud, nu rullar jag. Men du, det är något... Vänta, vad fan, det är ju något... Det är ett force field här. Ja, det är det. Det är vilket är lite jobbigt att de inte visar, för då blir man rädd. Jag slog första gången i forcefieldet. Jag flög rätt över. Nu kommer du ta in ett par slag av mig. Nej, för jag har 4 slag, vet du. Och du kom in på 4 och jag missar den där enkla lilla tratten. Mitt på kanten. It's true. 29, det här var 40. Faktiskt en ganska fin bana, tycker jag. Ja, det var det. Ska man hoppa i här, eller? Ja, I say yes. Blup. Kan man hoppa här nu då? Jag tyckte det här var väldigt mysig bana. Oj. Ja. Det var lite tanke bakom. Jag antar att vi ska hoppa ner igen. Ja. Oj! Det var jävligt dåligt slag, Whippet. Nej, eller var det det? Hej då, Whippet! Hej då, Figgy! Jag tog lite för mycket, tror jag. Nej, ditt lilla ravtratt. Här kommer du box. Tada! Sörd! Oh, hej. det var ju motström. Det tänkte sämsta inte jag. God morgon! Fan! Kan det där ha varit lite sämre? Nej. Men Olgas moster. Så. Ja då! Hej då! Jag tycker att pinnen borde vara solid. Ja, det borde faktiskt. Men det har den ju aldrig varit, eller? Nej. Nej. Och sen vad jag tycker och hur det är. Två olika saker. Jag satte den på 7. Det gjorde inte du. Grenska sjukhuset, varsågod. Jag satte den på 7. Då tackar vi din mamma väldigt mycket, faktiskt. Mm. För att hon jobbar inom det yrket hon gör. Nu vet jag inte ifall hon jobbar inom något bra yrke, eller om hon är städare. Det är väl skitsak samma och käften, Figgen. Vart tog jag orden i munnen här på dig? Skulle man ner där, eller? Jag vet inte vart jag ska skjuta faktiskt. Jag får lägga upp mig. Nej, men fan. Jaha, man skulle ner där ju. Idiot. Jag säger inget. Nej, är du taskig människa? Nej, det är väl inget taskigt. Varför skjuter jag så satans löst? Whippet lös i magen. Skitbröd. Skitbröd. Mm. Mm. Mycket fibrer. Oj, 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 oj. Och stanna där. Tack så mycket, Bosse. Väl placerat skott. Nice. Fan, vad dåligt placerat. Fast du tar in ett par i alla fall. Nej, det gör jag inte, för jag fick 9 slag. Fuck. Okej, jag tar in... Ja! Tur det här! Sluta nu. Varför sitter du varje morgon och äter massa tursylt, Whippet? Ja, det känns som att vi har spelat 18 hål. Vi har bara spelat 9. Ja, det var ganska långa hål. Ja, länge. Snyggt, tycken. Det var sämsta slaget ever. Nej, jag la upp mig, sa jag ju. Oj. Bång. Vad i hela fridens namn hände där? Fast, jag missar bången. Fast nu vet inte jag vart vi ska. Jaha, vi ska upp på andra sidan, goddammit. Eller? Jag ser inte vart vi ska. Ja, vi ska det, ja. Ja.
Då måste jag lägga upp här. Lägga upp här. Shit. Pomfrit. Oj, oj. Fan. Sämsta uppläggningsskottet jag har träffat på i mannen min. Faktas syn får betala en uppläggningsavgift. Figgen. Ja, det är jag. Nej! Jo. Vad i helvete? Ursäkta. Men vad fan hände där? Det är en kant! Jag har lagt upp mig på en satans kant! Och jag hatar det här spelet. Så. Kul hål. Kula. Kul jul var det här. Kul var det här. Nu lovar jag att du tar det här på första bara för du är äcklig människa. Ursäkta. Hopp! Här upp! Fuck. Det gjorde inte. För hört. Yeah, oh, herregud. Varför träffar jag kanten? Alltså jag tack hatar detta skitspelet. Nej, det gör du inte. Du är glad när du får vinna. Kaffe. Åh, pissrotta. Oj, oj, oj. Kanske jag tar igen och slagar. Vi får se. Pung. Nej, men satfläsk. Ska du stråka ut? Ska du stråka ut? Man skulle kunna bara kört rätt över det, sådär. För hårt. Mm. Kom igen kompis. Sista chansen nu. Oj. Jag fick panik för att det var 2 sekunder kvar. Helvete vad dåligt. Ja, det där behövde jag. Jag kan säga att det där var pissrottigt var det. Mm-hmm. Just för att jag drog iväg ett slag helt onödigt i din kant också som jag inte såg. Nej, det är inte synd om mig. Jag fucking hatar mig själv i det här spelet, tror jag. Oj då. Ibland så måste man inse att man är dålig, bara. Och det har ju inte med någon annan att göra. Det är bara att man är inte värd att vara bättre. Fan vad mörkt det blev. Nej, ditt lilla rövtratt! Hur fan? Du kom in på samma. Jaha. Det är lugnt. Hur lyckades du med det? Jag var tvungen att lägga upp mig där borta. Jaha. Det är någon sån osynlig bro här. I don't know. Fuck me sideways. Jag åkte rätt ut där. Nej men nu går du ut för. Nu går du ut för. Det gillar vi att höra. The fall. Glöm inte att come så, up. Vad i hela fridens... Nej! Men jag trycker ju hårdare för fan! Alltså kan det här spelet fucking lägga in en mät? Ah! Du kanske skulle vilja ranka de matcher här istället. Fan, nu gör jag bara bort mig ännu mer bara för att jag sitter och skrattar här i smyg åt dig. Ja, men det här är så jävla stört! Det här är så satans stört! När man slår alltså vad är det där? Såg du hur långt bak jag drog den här förbannade? Nej. Fucking spelet. Jag hatar detta spelet! Du har också 8 slag. Vart ska vi ens där? Ja. Inte en... Ska vi bara... Shut the fring! Jävla pissspel. Du är en slag där ändå. Det spelar ingen roll. Jag hatar det spelet ändå. Nej, stanna där bollen och avrätta jag dig. Oj då. Hej. Din gjorde inte det. Nej. Nej, nej, nej. Du vet, det är såna fucking marginella oturs... marginella också. Mm. Nej, men nu drar jag ett samma slag igen. Jag är ta mig fan dum i hela huvudet. Tycker du är lite självkritisk? Jävla. Why do you have to be mad? It's only game. Va? Vad? Jag tror du lägger upp det här, eller? Men varför la jag upp mig så satans... Folk, nu har jag tappat det på riktigt. Nu är jag så jävla förbannad. Kan det sluta rum? Nej, men dra mig i helvetet! Vad är i satan är detta nu? Nej, men... Kan du bara lägga upp sig till en halv millimeter fram? Inte fucking 3 meter! Hade du sett vad jag gjorde där hade du blivit ännu argare. Triple boogie. Hur går det, Whippet? Jag sköt ut mig själv.
Jag orkar inte med detta jävla pisspelet nu. Jag är så trött på att spela så du har något. Den här jävla banan kan fucking slänga sig i soptunnan. För ett par sekunder sedan. Gud vad mysig den här var. Den är mysig. Men det här är tomme fan. Vad i helvete! Ligg still där nu, bolljävel. Ursäkta, vi får inte svära tydligen. Nej. Det är vår kanal. Vi gör väl vad vi vill. Ja, vi gör vad fan vi vill. Håll käften på er. Nej, kolla på bollen. Kolla på bollen! Jag hatar att kolla så lägger den. Kolla så lägger den sig på kanten. Den lägger sig framför en fucking kant. Jag är tvungen att lägga ut den två gånger nu för att det ska gå bra här. Du vet. Oh. Birdie. Jag kan säga så, jag avskyr att de inte har en mätare i detta pissspelet. Du får man gör samma misstag fyra gånger på raken. Och då tänker du så här, men gör lite hårdare då. Ja, men jag gör hårdare! Mätaren, jag drar ju den här fucking klubban längre bak. Men det går inte hårdare ändå. Nej. Rövspel. Ovekt. Slå lite hårdare. Nu skrämde du mig när jag skulle slå. Så gör man inte i golf. Men hon slår över. Hur fucking är det för Puma? Stanna lite innan då, boll. För att du är sånt fucking piss. Nej. Vet du vad? Fy fan vad jag hatar detta spelet. Varför spelar vi detta spelet varje vecka? Nu har jag spilt kaffe i fucking skrevet. Så du bara pissa på mig också. Nu kommer jag ha lite diarréfläktar hela dagen. Ja, men tur att du sitter inne på ett kontor 99% av tiden. Ja, men ändå. Och så slog jag med fucking musik sönder nästa också. Inte bra du. Oh! Kan inte du spela med webcam? Nej. Det räcker att jag ragear det sket jävla spelet Fortnite. Vad hände där? Vad hände där? Är det ångan? Flytta den på mig. Ha? Jag vet inte. Jag är så jävla trött alltså. Jag är så trött i halsen idag. Men det går bra. Ner då. Fan. Bling! Oh, det är bara tre hål kvar. Fy fan vad gött. Jag har ju fortfarande en chans alltså, känner jag. Det är bara nio slag som diffar. Mycket kan hända. Nej, men inte där då! Hej, Whippet! Nu är man ju tvungen att lägga upp sig på den här skiten ju. Nu ser man lite skillad och skjuter ut sig sådär. Det är sjukt när man ska lägga upp sig i det här spelet så... Nu gick det bra, men förut så var det total katastrof kan jag säga. Gallstensanfallet! Det är skönt. Den dog i pidip. Ja, det kunde ha varit bättre. Ja, det kan alltid bli bättre. Sex slag. Hjälp. Nej, men sapläsk. Ja, nu går du ute för dig med kan jag säga. Ja, men jag är lite sen. Hur fan lyckas jag vinna på den här skiten, Figgen? Hur? Jag är dålig. Ja, men hur? Hur är du så dålig? Hur? Det är för varje gång du sitter och skriker så tappar jag koncentrationen. Nej, och missar man. Skyll inte på mig! Skyll inte på det. Skyll inte på det. Det där var rätt. Vi ska ha rätt fram. Tack. Yay! Och det var lite långt. Ja, det var det. Ja, det var det. Får man lägga upp sig lite då? Nej, stanna där du. Puck, saten. Jag gissar på att vi ska rätt fram. Fräng! Åh, herre! Jaha, okej. Tack så mycket. Ja, det vart lite... Knock. Det vart lite oro. Stanna. Det där var snyggt faktiskt. Det var snyggt. Det där är jättehårt. Ja, det var riktigt jävla löst faktiskt. Snuskhummer. Men jag studsade rätt på draken. Nej, men gud, det hjälper mig. Det gjorde jag hårdare. Men varför kom jag inte in då? Ha? Dubbelbogey.
Oh, där hade du tur du. Det hade jag fucking tur, men det förtjänar jag också. För att jag slår hårdare varje gång, men ändå kommer jag ingenstans. Jag blir lite tajtare än väntat. Skit! Sista hålet nu. Vart är hålet sen? Jag vet inte. Vart är hålet? I have no idea. Oj, fingern, vart är hålet? Jag vet inte vippigt. Jaha, eller ska man, hur ska man komma dit? Kula. Fingern. Ja. Vart är dit? Är det uppåt där? Ja, det är uppåt. Hur ska man komma dit? Åh, kan det vara så här att det finns någon sån där grej som gör att man håller på, håller på. Fan då. Hatar det här hålet vippigt. Jag hatar det. Ja. Varför är så hårt för? Hur ska man... Säg åt mig nu. Men det där var ju lika hårt som tidigare! Jag vet inte hur man... Så ja, Bosse. Så här ska man tydligen göra. What the fudge? Det här var en sjukt bra bana alltså. I don't see shit. I don't know where I am. Jag vet inte... Jag vet inte vart vi ska. Åh gud, hjälp mig. Ska vi hit? 35 sekunder kvar. Åh herregud, det var ju lite löst. Ska man göra hårt här då eller? Jag fattar inte. Nej. Löst då. Jag vill bara tänka att det är rakt fram. Oj då. Sista slaget nu. Åh, herregud. Wow. Fan, jag kom in på sista, men jag kom stråka ut. Kula. Men jag träffar fucking kanten hela tiden. Men det är den. Tänk att det... Ja, men jag tänker ju. Men jag träffar... Oj, jaha. Jag träffade kanten hela tiden. Jag slog säkert 5-6 gånger där uppe, men jag träffade kanten varenda gång. Ja. Ja, men det är inte bra! Det är inte okej det här, gott folk. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera på den där, så ses vi imorgon. Jag fucking orkar inte. Ha det bra! Hej då! Hej!